Ja, Rikard Jonsson, du är färdig med din första dag av Turning Stone Championship. Fortell lite om dagen. Jag spelade solid faktiskt. Det var en lång dag. Vi blev lite regnavbrott där efter 3,5 hål, men spelade solid, träffade 16 griner, så att det hände inte så mycket där ute. Jag gjorde en bogey, satte en lång putt för eagle och sen jag fick inte in direkt någonting på putt på grinerna, men det var okej. Jag spelade stabilt. Vad syns du om banan? Ja, banan är fin. Den höll sig faktiskt rätt bra efter regn. Vi fick en hel del regn här i 2 timmar, men den torkade upp rätt okej faktiskt. Det är lite vått på några ställen, men den är fin. Du har vist bra form i det sista. Jag må ta fram Scandinavian Masters, hvor du vant. Gratulerer med den förresten. Ja, tack. Du har en ny man på bagen idag, eller är kanske inte ny, han är en gammal. Du må fortelle lite om caddien i Stockholm. Ja, det var en kompis till mig som heter Anders Temell. Han är en radiokille i Stockholm, så han hade nog mer folk att titta på sig än vad jag hade, så att han är lite minikändis i Stockholm, så att riktigt bra kompis till mig och en väldigt rolig vecka, så att det är kul att ha en annan kompis på bagen nu. Jag är väldigt lyckligt lottad. Vi fulgte deg hele uken der, og det så ut som du hadde virkelig gøy. Hvor viktig var akkurat det for deg for å vinne akkurat den turneringen? Det var din andre seier på Europaturen. Ja, det var alt altså. Jeg har haft litt småtungt med putten på sistone, og da blir man lett litt småtjurig så der. Så det var veldig viktig å bare få gå ut og skratte litt, og vi forsøker holde i den trenden her nå ute også. Så at, ja, det funker bra just nu, spillet stemmer bra, så det er riktig kul faktisk. Du vurderer ikke å bytte caddy? Nej, han har tyvärr för många jobb hemma, så jag har inte råd att ta över honom här, tror jag. Du har ett gott utgångspunkt för turneringen. Du är 300 par. Akkurat nu så är du 4 slag bak ledelsen. Vad gör du imorgon? Just nu ska jag hem och vila bara. Jag är trött. Det här är min 9:e vecka ute nu i rad, så att jag är rätt sliten. Så att, det blir nog mycket säng just nu framöver och titta på den andra golftävlingen lite grann. Så att, det ska bli riktigt skönt. Vi kommer självklart att följa, så önskar vi lycka till. Tack, tack.